Sandra. Nei, jeg sa til min kjei, kompis. Ja, men du. Klipp! Jeg har masse bit av den der. Sandra. Ja? Nei, skal vi dra ut på date da? Ja, får man se. Ja? Ja, jeg vet han ikke. Skulle du vilja göra det eller? Kanske. Kanske. Nej. Ditt namn och ditt efternamn står på min arm. Robin Saskin. Fan vad gulligt. Kan du inte sjunga lite då? Nej. Varför inte? Jag vill inte, jag kan inte sjunga. Jag vill komma! Mamma! Din dumma jävla snö.